Låt oss nu gå till Rolf Porseryd, vår utrikeskommentator. Vi ska få en update när det gäller Ukraina. Men först, Ukrainas president. Vad skulle du säga att han betyder idag? Och vad skulle du säga om den roll han ändå har fått nu i den här krisen? Han kommer ju från ganska djup dipp politiskt hemma i plan innan krisen kom igång. Sen har han ju gått från klarhet till klarhet och visat en enastående förmåga att hålla samman landet, både militär och civila, och vädjan till omvärlden, till FN, till USA, till NATO, till alla länder, till Sverige också för den delen. Och jag tror att han har en enorm betydelse för, ska vi säga, moralen och viljan att ta upp kamp eller fortsätta kampen för ett fritt och demokratiskt Ukraina. Så att han spelar en väldigt stor roll. Mm. Ingen tvekan om. Vi pratade om USA, ett av de länderna, egentligen det enda eller det första som varnade för den ryska invasionen. Nu varnar USAs FN-ambassadör för att Ryssland kan komma att använda kemiska vapen. Vad tror du om den rädslan? Hur sannolikt är det? Ja, det även Ryssland har ju börjat att tala om att Ukraina tillverkar kemvapen. Europa har kemvapen. Och att det skulle föranleda Ryssland att förbereda sig för att kunna använda det. Mm. Och Joe Biden tar med sig det här hotet, så att säga, ifrån Ryssland mot omvärlden, mot Ukraina, mot väst, till Europa när han kommer imorgon, och kommer att göra det väldigt tydligt. Vi vet ju att de kemiska och biologiska vapnen är förbjudna enligt FN-konvention. Men, och de skulle ha varit avvecklade. Den här organisationen OPCV, jag vet inte om minst den, som organisationen mot förbud, alltså för förbud mot kemvapen, fick ju Nobels fredspris 2013. Därefter så fortsätter man att jobba på att avveckla det, och de applåderade Putin när man sa att Putin hade avvecklat sina kemobiologiska vapen. Men vi vet ju idag att Putins ord inte går att riktigt lita på, så att det kan mycket väl ligga en hel del i det här. Och som du sa, Anders, USA har haft rätt för. Mm. Tack så mycket för det, Rolf Porseryd.